det var ju först en jättechock att veta att han inte hörde. Och då letade man alternativ. Hur ska vi lösa det här? Jag tänker på att de är barn med alla vanliga behov som alla andra barn. Inte bara ett barn med hörselproblem. Det hade inte varit Liam utan Siri liksom. Det är ett hjälpmedel som så att man hör bättre. Så att det är en apparat som sitter på öronet med en magnet som sitter på huvudet här. För innan när jag bara hade hörapparat så hörde jag ju rätt så bra, för att inte alla ljud och sånt, för det var vissa ljud som fattades. Så det förstärker sig då. Datortomografin ger en väldigt fin uppfattning om hörselbenen, hur de ser ut och hur anatomin ser ut i hörselbenet. Man mäter delar av hörseln, man mäter yttre hörselfunktionen och inrörelse- och hörselnervens funktion. Tuva reagerade väldigt kraftigt på inkopplingen, men var väldigt snabbt intresserad av ljud. Och sen har det rullat på. Hon var väldigt intresserad av att prata. Och så måste vi ju hangla. Ja. Och så måste du ha med välling. Ja, vi måste ha till lite sånt. Vi har ju ändrat radikalt våra förväntningar, för att från början så fick vi inte mycket förhoppningar om att han skulle kunna lära sig tala till exempel, utan att han skulle få ljudet mest som stöd. Idag så lär han sig tala, och det är klart att våra förväntningar har ändrat sig väldigt mycket. Varenda dag så blir det bara roligare och roligare, för man märker att han reagerar på fler och fler ljud, och man själv också tycker att det är roligt, och man vågar liksom prata och sjunga och göra liksom ljudgrejer så som man har känt innan, att det finns ingen anledning liksom, för han hör ju inte.